Vi ska här presentera en ny produkt som har namnet Rakego. Det är ett teleskopiskt aluminiumstöd som är framtaget i 8 olika modeller. Som ni ser här på tavlan så finns de i 4 olika längder. Modellbeteckningarna är satta så att din skiva som kan vara 20 cm använder du ihop med det här lilla stödet då, som är en 20-20. Det sista 20 det står för dimensionen på rören som i det här fallet är 20 mm. Det här är då alltså en 20-20, 30-20, 45-20 och 60-20 som är det längsta stödet idag. För belastningar över 100 kilo så har vi de här grövre stöden som vi då kallar för, i det här fallet, 60-25. Det är alltså 25 mm i den yttre rördimensionen som gör att det här stödet är betydligt stabilare, starkare än vad det här är. Finns i samma längder då som tidigare. Skillnaden är bara att vi kallar dem för 25 på slutet. När man ska fälla ner stöden så lyfter man bara ett litet spänn i skivan och öppnar med ett finger kilen och fäller ner stödet. Vid uppfällning så är det en fjäder i röret här ute som gör att den här kilen omgående slår i och lägger sig i spärrläge. Även om jag gör detta på ett slarvigt sätt. Vid nedfällning så spänner du i skivans ytterkant och trycker med ett finger på låskilens och fäller ner stödet. En av fördelarna med Rakego är att man vid behov kan kombinera ett långt och ett kort stöd på samma skiva. Vilket går jättebra i och med att samtliga stöd följer varandra på samma skiva. Här har vi då ett annat användningsområde för Rakego-stöden. I det här fallet är det ett typiskt båtbord där vi monterat på 2 stycken modell 30-20 istället för de traditionella träklaffarna som kan vara lite problem att fälla fram när man ska använda bordet. Med Rakego-stöden så lyfter du bara upp skivorna med ett enkelt handgrepp och har bordet färdigt för användning. När du fäller ner det är det lika enkelt som vi har tidigare sett. Vill man till exempel använda den här idén för att bredda en koj så kan det hända att man får stöden för långt ifrån varandra så att man inte räcker att fälla båda på en gång. Då går det fint att öppna ett stöd i taget och fälla ner skivan. En vettig funktion i en fritidsbåt. Vill man sedan ha det i sin hemmiljö så kan man applicera samma grej på ett köksbord. Här har man löst det med hjälp av ett extra ben som man fäller fram och får en större bordsyta på så sätt. Det kan då vara ett alternativ att använda ett Rakego-stöd. I det här fallet har vi satt i ett 45-25 som följer med skivan upp och gör det enkelt uppfällt. Ett annat användningsområde för Rakego-stöden kan ju vara till exempel en fällbar sits, som i det här fallet. Här har vi satt i 2 stycken 45-25 stöd under. Och det har vi gjort bara för att få stabilitet i skivan så att den håller för det här användningsområdet.